Alltså jag tänkte jag skulle berätta lite om vad jag ville bli när jag var liten. Jag ville hjälpa människor. Jag ville vara med i Greenpeace. Vill jag? Ja, jag hjälper ju människor nu också. På mitt sätt. Jag sminkat mig lite. Fint. Jag ska ut på stan nu. Okej. Hej då.